till detta webbinarium där vi ska berätta lite grann hur det är att plugga till ingenjör på Mittuniversitetet. Mitt namn är Sandra och jag pluggar risk- och krishantering på campus i Östersund. Med mig sitter Emily som pluggar till civilingenjör inom teknisk kemi i Sundsvall och Marcus som pluggar sportsteknologi på campus i Östersund. Om vi börjar med dig, Emily. Vad var det som gjorde att du valde Mittuniversitetet och vad är det som är bra med ditt program? Jag har alltid varit ganska intresserad av kemi och även lite grann kring entreprenörskap och så har jag tyckt var spännande. Så då upptäckte jag civilingenjörsutbildningen och just då inom kemi. Och först hade jag faktiskt tänkt att flytta söderut. Jag kommer från Sundsvall. Men just det året jag skulle söka så öppnade de den här utbildningen som jag går. Okay. Så då var det ganska självklart val för mig. Så du går ett program som är första året? Eller första, liksom, du var med från början? Nej, det var en årskurs över mig. Men vi är ganska nya ändå. Så vi har fått vara med och förändra utbildningen ganska mycket. Så det har ju varit väldigt intressant tycker jag. Och du då Marcus, varför valde du Mittuniversitetet och sportsteknologi? Ja, jag har ju ett väldigt stort friluftsintresse som jag har haft ganska länge och bodde några år i Norge tidigare. Så att jag kände ju att jag gärna ville flytta närmare fjällen och jag saknade bra vintrar. Kommer man från Göteborg så är inte det, så man är inte bortskämd med det. Så att då hittade jag utbildningen i Östersund och kände att en ingenjörsutbildning kändes som en väldigt liksom, trygg utbildning att ha med sig. Och sen kunna kombinera det med sitt största intresse kändes helt perfekt. Ja. Så Östersund är kanon. Och det är också det är en högskoleingenjör? Precis, så 3 år. Yes. En vanlig studiedag, man tänker ju sig att det kanske skiljer sig lite från gymnasiet eller grundskolan. Hur skulle du säga att en vanlig studiedag ser ut, Marcus? Ja, det gör den ju absolut. Det är ju mycket färre schemalagda grejer. Så att ett par föreläsningar i veckan, någon laboration ibland. Och sen blir det väldigt mycket egen tid. Och vad är en laboration då? Nu som jag har gått första året precis, jag har börjat mitt andra år nu, så då har vi en del, vi läser ganska mycket matte i början, så då har vi en del datalabbar i ett program som heter MATLAB, så man lär sig lite av det och även lite statistik och sådär. Men sen senare kommer det även lite materiallaborationer och sådär, man får testa lite olika material, spännande metaller och plaster och sådär. Och en vanlig studiedag på civilingenjör inom teknisk kemi, hur ser den ut? Nu går jag sista året och jag kan säga att det har ju varierat ganska mycket de här 5 åren. Så i början har man rätt mycket teoretiskt, men ju längre utbildningen har gått så har vi kommit mer och mer labbar och vi har arbetat mer och mer i forskargrupper i olika typer av projekt och så. Så även vi har ju labbat väldigt mycket, men då mer kanske dels med MATLAB som du också hade gjort, men även på labb med kemiska produkter och tillverka nya material och sådär. Det är lite mer hands-on, att man får vara lite praktisk och göra någonting liksom. Precis, just i min utbildning har det varit rätt praktiskt. Det kommer förhoppningsvis, eller det kommer för oss i 3:an också. Så det är det är mer teoretiskt än det första året. Och sen blir det lite mer praktiska grejer i senare. Vi har tillgång till en verkstad också, alla studenter, så man kan, där man har fria händer och göra vad man vill, även på sin fritid. Så det är väldigt kul. Ja, men coolt. Då lär man ju vilja vara där hela tiden kanske. Ja, men exakt. Men om man inte är där då på fritiden, vad gör man när man inte studerar, Emily? Jag sjunger ganska mycket med en kör. Det finns ju en studentkör här i Sundsvall i alla fall. Och annars tränar jag väldigt mycket. Brukar springa en hel del, simma. Campus ligger ju väldigt nära simhallen här i Sundsvall, så det är ju perfekt tycker jag. Kul. Ja. Och du då Marcus, vad gör du på fritiden? Kan man nästan gissa när du sa att det var friluftsliv kanske? Ja, men precis. Och jag är aktiv i ÖSIS som är Östersunds studenters idrottssällskap. Och är ordförande i en sektion där som heter Snö och frilufts. Så vi arrangerar ett par turer varje månad. Allt ifrån lite enklare dagsturer till helgturer. Och det kan vara vandring på sommaren och hösten.
Och skidåkning på vintern. Skridskosäsongen drar igång snart, så då blir det någon skridskotur. Så det är väldigt roligt. Kul. Det finns ju så mycket att göra, även fast man kanske inte tror det från början, att det nästan kan vara lite svårt att välja för att det är så mycket aktiviteter både inom och utanför skolan så att säga. Precis, det finns ju de här, studentföreningarna kan man ju vara engagerad i. Bland annat våran heter Mytech som anordnar lite olika aktiviteter. Allt från volleybollturneringar här på campus till olika pulkaåkningar på vintern. Pulkaåkningar? Ja, det har vi haft ett år i alla fall. Ja, men vi har nog samma på Östersund, va? Ja. Om vi ska prata lite grann om så här inför och välja studier och om man ska börja plugga om man inte har pluggat på universitet tidigare. Vad skulle era tips till någon som ska välja studier och börja plugga vara? Om vi tar dig, Emelie. Jag tror att man inte ska hänga upp sig allt för mycket på vad man väljer. Om man till exempel vill jobba med någonting tekniskt så tror jag att många tänker att det är superviktigt exakt vilken inriktning man väljer. Jag håller verkligen med. För senare kommer man upptäcka att oavsett vilken inriktning man har valt så kan man hamna på andra spår ändå. Så att jag tror att kanske platsen man studerar på är väldigt viktig. Alltså att man ska först gå på plats och sen kolla på vilken typ av inriktning man ska välja. Så ett tips där är ju att besöka olika universitet. För jag tror att ganska direkt så får man en känsla av att men här trivs jag. Som här på Mittuniversitetet är ju det är lite mindre universitet, lite nyare. Så jag tror att direkt när man kommer hit så kan man känna att här trivs man. Ja, men att lärarna har koll på vem man är och att Precis. klasserna kanske inte är superstora alltid och så. Man känner ju alla i sin klass. Det är ju verkligen en skillnad från storstadsuniversiteten. Och även att man känner folk, eller till och med alla i årskurserna över och under, för att det är så pass små årskurser. Och då kan man ju ta hjälp av varandra också kanske, om det blir svårt, liksom, om någonting är... Ja, verkligen. Där känner jag att man får ha jättestort utbyte av de som går i året över. Att kunna få hjälp och sådär. Det är guld. Och vi har ju, vårt program har i alla fall som ett eget rum där bara vi har tillgång. Nu har vi som en egen kod till dörren. Så där är det perfekt att man kan sitta både 1:or och 4:or och 5:or. Att man kan fråga varandra om man har någon bok man vill köpa av någon till exempel. Eller om vi har ju hittat på aktiviteter årligen. Ja, för det kan väl också vara ett tips att ta hjälp av varandra, eller hur? Ja, men verkligen. Absolut. Om vi skulle ta några mer tips då. Vad skulle du tipsa om, Marcus, gällande den som ska välja studier eller som har bestämt sig för att börja plugga? Ja, men verkligen liksom, att inte tveka och liksom skjuta upp det, utan har man tänkt att man ska börja så är det helt klart värt att göra det, för att man kan alltid byta liksom. Byta program helt om man skulle vilja det. Det är inte förlorad tid, utan det är bara liksom bra erfarenheter. Exakt. Och så som du sa, verkligen hitta en plats där man trivs. Alltså, och inte liksom känna sig pressad av familjen så att man ska välja ett specifikt universitet för att det ska vara fint, utan man ska gå på sin magkänsla. Man ska gå på magkänsla och där man tror att man trivs. Ja, det skulle jag säga. Och när man har pluggat klart då, civilingenjör och högskoleingenjör, vad kan man jobba med då? Om vi börjar med dig, Emelie. Ja, det här är ju en supersvår fråga. Just, jag valde ju dels civilingenjör för att det är så brett. Man kan jobba med allt ifrån produktutveckling, är någonting populärt som många gillar. Man kan jobba med klimatfrågor, du kan komma på nya läkemedel, eller man kan jobba som forskare på universitetet. Man kan fortsätta bli professor, undervisa, eller jobba som projektledare, är ju ganska många som vill, eller chef, starta eget företag. Ja, men det finns i alla fall väldigt mycket olika möjligheter. Så det är nästan så att det är inte så att man har få val, utan väldigt, väldigt många olika saker. Precis, det kan ju nästan bli jobbigt att man har så många val, att det blir så brett. Det är ett lyxproblem. Ja, och det är stor sannolikhet att det jobbet man till slut hamnar i, att man inte ens visste att det fanns när man började. För att det öppnar så många dörrar att
du inte riktigt vet vart du kommer hamna. Ja, för om du pluggar sportsteknologi då, vad blir man då eller vad kan man jobba med då? Ja, men det är väldigt många som läser programmet som har kanske ett stort skidåkningsintresse till exempel. Det är väldigt vanligt. Och det är klart att du kan absolut få jobb inom kanske ett skidföretag och tillverka skidor, ta fram nya skidor eller någon helt annan sport. Liksom. Men eftersom att det är en maskiningenjörsutbildning i grunden så kan du också jobba på liksom, klassiska industriföretag. Och då kan du ju verkligen jobba i vilken stad som helst, var som helst. Så att där är också jättestora liksom, möjligheter. Och gällande det här med att få kontakt med arbetslivet, om ni skulle beskriva hur Mittuniversitetet och hur ert program liksom hjälper er att knyta sådana kontakter med näringsliv och så. Hur kan det se ut på programmen? Emelie? Dels har vi haft olika typer av studiebesök som vi brukar få åka ut och kolla vilken typ av industrier, vilka företag som finns här i regionen. Ja. Och sen redan, jag tror det var första veckan, så kom ett industriföretag här i Sundsvall och hälsade på oss. Gav oss labbrockar. Så då fick man ju verkligen den här känslan av att de vill ha oss. Ni är välkomna liksom. Precis, i Sundsvall. Vi är eftertraktade. Ja. Men sen har vi ju fått komma ut på företagen, haft olika typer av projektarbeten. Som nu läser jag en kurs som heter arbetsplatsförlagd projekt. Och där har vi fått som ett problem som företaget vill ha hjälp med. Så då får man ju verkligen hands-on prova på hur det är att arbeta som civilingenjör. Och lära känna lite folk också. Exakt. Hur ser det ut för dig då, Marcus? Jo, men ganska liknande skulle jag säga. Väldigt mycket studiebesök under de inledande kurserna. Och det är väldigt roligt för att då öppnades det verkligen upp att det finns jättemycket företag i Jämtland som man aldrig har talas om, men som ändå är relativt stora och också med ett väldigt brett spann av saker. Så att det är jätteroligt. Och i 3:an, så att det är en liten stund kvar för mig, men då har vi också en kurs där vi får ett uppdrag av ett lokalt företag just inom produktutveckling som är lite våran nisch då. Så att förra året så vet jag att 3:orna jobbade med en ny fjällpulka som ett lokalt företag hade startat upp. Och fick vi liksom verkligen jobba praktiskt. Så det är ju väldigt kul. Och då har man ju också någonting att visa lite grann för framtiden sådär. För det är ju lite grann det man kanske vill också när man knyter de där kontakterna. Vi hade en liknande kurs, jag tänkte nämna det, där vi också skulle ta fram vi skulle ta fram en produkt i ett projekt. Och då fick man jobba i en grupp med andra civilingenjörer. Så det var ju lite kul att redan första terminen så fick man knyta an med andra inriktningar inom just civilingenjör. Så att det inte bara blir att man lär känna sin klass utan även andra. Så under en hel termin då fick vi jobba med att ta fram en produkt som inte redan fanns eller utveckla en produkt som fanns. Kul. Man får många olika kontakter helt enkelt. Precis. Förhoppningsvis så har det vi pratat om nu gjort dig mer nyfiken och peppad på att söka något av Mittuniversitetets program. Vi har ett brett utbud av program både på campusorterna Sundsvall och Östersund och även på distans. Har man några frågor eller funderingar så går det jättebra att kontakta oss. Och mer info finns ju såklart på vår webb, mium.se. Hoppas att vi ses i framtiden.